Rödbevrarna har varit igång. De var duktiga. Ligger inte ordentligt här. Var befinner jag mig idag då? Ja, ni som såg mitt upplägg från B17 Flying Fortress, flygande fästningen som störtade söder om Trollhättan och exploderade. Den störtade ju alldeles bredvid en kvarn som heter Vissla kvarn. Och jag har tagit mig dit. Här är lite rester kvar av kvarnen. Så vi ska gå och titta. Häng med mig. Nej, jag tror inte det har med kvarnen att göra. Det kan det ha gjort. Det kan ha haft. Men det har fordon till kvarnen att göra. Det här var häftigt. Titta vilket kvarnhjul som ligger på andra sidan där.
Och den här bron ger jag mig inte ut på. Aldrig i livet. Tack för att ni har tittat på den här lilla rundan jag gjorde här på Vissla Kvarn. Gillar ni det här nu? Tummen upp, prenumerera och tryck på den lilla klockan så ni får notiser när jag kommer göra fler. För det lär jag göra. Om ni gillar vill säga. Gör ni inte det så då skiter jag i det. Nej, jag lär nog fortsätta ändå. Men jag blir mycket glad om ni gör det. Får ni ha det så bra så länge tills vi syns på nästa. Hallå!